Hej! Dagens information riktar sig främst till er som driver företag i kommunen och våra åtgärder med anledning av corona. Allmänt för alla invånare är att vi rekommenderar att man följer de anvisningar som finns på kommunens hemsida. De finns även på flera olika språk att ta del av. När det gäller er företag så arbetar våra nämnder och bolag med tillstånd och tillsynsärenden utifrån de verksamheter som vi prioriterar, de som går in i en mer intensiv fas nu och naturligtvis inte så mycket av de företagen som håller på att dra ner på sina verksamheter. Miljönämnden som vi har tillsammans med Sotenäs och Munkedal har förra veckan fattat beslut om anstånd och betalningarna eller miljö- och tillsynsärenden. De gäller givetvis även i Lysekils kommun som är Sotenäs då. Vi vet att det är lite tungt för tillfället för sällanköpshandel. Så vi rekommenderar att i största möjliga mån handla lokalt. Och samtidigt så vet vi att många affärer går väldigt bra just för tillfället. Näringslivsenheten har ringt runt och varit i kontakt med ett 70-tal företag i kommunen. Och med det som bakgrund så har vi tagit fram ett antal förslag på åtgärder som vi nu tänkte redovisa lite grann om. Ja, idag så tog vi beslut om totalt 15 olika åtgärder för att underlätta för våra företag som drabbas av den här krisen. Och det är i nuläget vissa branscher som är mer påverkade, men beroende på hur lång krisen blir så kan även andra branscher bli involverade. Och vi justerar ju de här åtgärderna i takt med hur det utvecklar sig såklart. Men det som vi redan nu har tagit beslut om, det är att bland annat att man kan få öppna sina utserveringar tidigare. Och som Jan-Olof sa här så är det ju också anstånd med debiteringar av avgifter bland annat. Och vi kommer också ha en sida med länkar till de olika aktörer på regional och nationell nivå. Där man kan få stöd och hjälp, både ekonomiskt och annat stöd då. Och har man några funderingar eller märker att man kommer att behöva stöd i någon form, så är man välkommen att kontakta mig, så lotsar jag vidare. Och samtliga 15 punkter kommer att publiceras senast imorgon på vår hemsida. Och jag hoppas att ni går in och läser där och fortsätter att komma med tips och råd och berätta om hur det går för er, så att vi tillsammans kan hjälpas åt. Och det är väl en sak som är positiv i den här tiden, att när vi har ringt runt så är det en positiv anda och samarbetsviljan är väldigt stor bland våra företagare, vilket är glädjande. Och vi från kommunen vill såklart också hjälpa till på alla sätt vi kan, så att vi tar oss ur det här på ett bra sätt.